Och här, mina goda vänner, här har vi Rickard Bokus Boklöv, mer känd som broder till den mer kända Janne Boklöv. Jag kör med W-stilen. Precis. Och sen numera en väldigt erkänd och välkänd bearcat-ägare. Fast han vågar inte visa att han har den. Vi har väntat på att få se den flyga här, men inte idag. Jag ställde av en sån kille som bor ganska nära, men han vill inte ta med något mer. Nej, han märker inte det där. Det var så att det skräp bara. Åker dock. Ska jag ta radion? Kan du ta i nosen bara? Ja. Och här har vi en Kalmato, snabblagad, med riktig tejp. Det där går fan inte sönder. Korsett kallas det för. Okej. Ja. Men vi ser den snyggt lagad. Mycket. Det syns på långt håll och taskigt syns inte alls. Praktiskt taget oskadad. Ja, precis. Vrid inga andra delar hitåt. Du är fotad, Mattias. Och där borta, mina vänner, där har vi läpphyllan sitter. Eller gubbhyllan eller vad ni vill. Läppflygan om man heter det. Fritidsfilmarna borta kör för fullt. Här kommer en som verkligen vill vara med på film. Så är det alltid. Han vill bara visa att han köpt nya handskar på Jula, tror jag. Hon har bett han. Ja, precis. Det var henne. Åh, så blir det. Titta så, nu hann han inte gå undan. Nej då. Förstår inte att folk är så... Ja, precis. Va? Vem har vi bakom kameran då? Ja, det förtäljer inte den här historien. Så har höjt det Tobbe först. Yes, sir. Var är fan Aschberg där nere? Håller fortfarande på filmar? Nej då. Robert Karl-Oskar Aschberg. Det är insider på TV3. Öppna! Stor risk att någon öppnar. Boklöv, kan du inte visa lite V-stilen för fan så vi får se. Ja, mer... Alltså, häll den ut kaffe. Det är svårt att hoppa backe samtidigt och åka dricka kaffe. Du har aldrig provat det. Nej, det är väl att kräva mycket av det. Jag har två saker samtidigt, misstänker jag, eller? Han smålde kameran i ormodlan och det här är Adde, även kallad för Tiny Adder. Lillsnoken. Det var lite rolig han var nu då. Jag har ju snart ingen kaffe kvar. Nej. Det ligger över Kalmaton där halva kvar. Ja, är du rädd om det här du har kvar? Ja, det är för mycket. Lillsnoken och pappa som bara slingrar sig. Ja. Och vad hörde jag här bortifrån? Hur fan halkade du in på det här? Ja. Kan göra hemma hos sen. Ja, det kan vi göra. Nu har jag städat ur så nu går det att komma in två stycken i alla fall i den där jävla lokalen. Inga lösa ormar. Nej, ja, det kan man aldrig vara säker på. Det kan man säga. Det är ganska bra att säga så, för då får man sådana här som man inte vill ha där. De håller sig därifrån. Adde, även kallad Tiny Adder internationellt. Det var rätt bra faktiskt. Ja. För att komma till mig var det inte. Frågan är den där boken. Det säger ju inte så mycket. Nej, jag vet inte. DVD och TV:n som man har längst in bland ormarna. Finns det någon anledning att de är just längst in där? Nej. Så ingen vågar. Du menar urvalet av DVD-filmer? Är det du tänker på? Ja. Är det någon egen... Jag trampar på en orm där, tror jag. Egen erfarenhet, eller? Ja, nu slingrar han till. Meetings. Ja, men jag tycker ni visar inte tillräckligt respekt för oss som kvaddar. Nej, okej. Ska vi ha sorgband nästa gång då, eller? Ja, det kan vi ha. Åh, fy fan, sugavden. Jag fastnade i propellen. Ja, aj. Det gör ont det. Matvrakerna, när man berättade det. Ja. Ja, men det är för er som inte såg så checkade Hanke hemma hos oss igår kväll och
Igen? Potatismos. Och då lägger han upp en ganska rejäl hög potatismos. Sen tar han ketchup. Och så kör han ner ketchupen i potatismosen. Sen sätter han och rör om den här jävla smeten, vet du. Det ser ut som en trafikolycka på autobandet innan det är färdigt. Hemliga trick. Folk tror att när man så här... Då tror man att man inte har. Man... Åh, känner du. Oj, oj, oj. Den var klockan. Bertil, saknar du Pernilla eller varför står du kramar? Han måste pilla på någonting. Hittar du något? Ja, det är mycket bra här. Jag pillar på den lilla så går det. Det är som vanligt alltså. Och här står hela läppflyga gänget. Henry, vad gör du? Du har väl sett en Det här kommer gå fint på. Tror du det? Ja, inkörning kommer. Jag har spratt ny. Ja. Både plan och motor. Nu ska vi köra in han. Vänta, har du använt alla dekaler? Ja. Vad är printed in China? Ja, det är nog den enda jag har missat. Va? Men här har vi... Kiosho. Ja, lite dekaler under. Ja, de är. Fönsterdekaler, bakut och framrutedekal. Här som man inte ska trampa och sönder den åt mig. Aha. Rickard, visste du de här... Thunder Tiger-maskinerna är rätt snygga alltså. Vänta lite, Thunder Tiger. Det här ja. Thunder Tiger. Beginner 2 heter den här. Nej, piloten heter Tiny Tiger. Det var en lilla tiger. Kiss me tiger. Can hold me tiger. Kiss me tiger. Wow, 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 wow. Jag kan inte heller sjunga.